Blekinge, jag kommer! 5000 kronor! 5000 kronor! 5000 kronor, Blekinge! 5000 kronor! 5000 kronor, Blekinge! Pamodo kommer att föreläsa för er. Det handlar om att våga, vilja, välja väl. Det handlar om att kärlek till varandra. Mänskliga rättigheter och mänskliga skyldigheter. Hur vi socialiserar oss själva tillsammans. Och vi kommer att prata om hur man lyckas med sina mål och drömmar. Sikta 3 veckan. Jag kommer vara där. Vecka 41. Jätteviktig vecka. Massa bra föreläsare. Massa bra information. Viktigaste av allt. Att lägga sina känslor på papper. Vikten att kunna uttrycka sig i tal och skrift. Jag kommer till er stad, jag kommer till kommunen och ni är alla välkomna. Missa inte när jag skapar en positiv vibe, en positiv kaos. Och när jag väl är där i skolorna och när ni har lagt era känslor på papper så kommer vi utse en vinnare. Missa inte det, Blekinge. Pamodo, Blekinge, 5000 kronor. 5000 kronor. 5000 kronor. Oh. Vecka 41, glöm inte bort det. Let's go, Blekinge. Here I come. Jag ska få dig att älska ikväll.